Tjena, it's Sweeped Walkie med en liten video, och idag så lirar vi lite, ja, vi lirar helt enkelt lite BF3 på Close Quarters, och så det går jag inte lirat Battlefield 3 på länge, i alla fall på Close Quarters. Jag lirar faktiskt en hel del BF3 i vanliga fall numera. Jag tror lite på COD så att jag byter spel lite, som sagt. Det kan vara rätt så nice också. Jag har börjat spela lite med Crysis också. Jag vet inte varför, men jag tycker det är jävligt kul i vilket fall, så att vi kör på det liksom. Oh, damn. Jävlar vad de där var många. Fy fan. Rushar vidare ner mot C den. Men jag tror det är parkeringen som är C. Så vi rushar ner dit. Vi rushar upp igen. Jag vill inte ha någon jävla granat i ansiktet precis. Kommer den här, va? Vi lägger upp en liten medkit. Shit. Så du skulle kunna få alla tre där, men nej. Det gick inte så jävla bra. Rusha vidare här. Mot den här trappen här där alla verkar komma upp. Kastar en granat, som sagt. Jag lär få två eller något. Jag fick två. Perfekt. Nice. Lägg ut medkit. Kommer de upp här med trappen igen nu? Där har vi två då. Då har vi dem där också. Pushar fram här. Kastar fram medkit här så alla får lite heal. Fuck. Han heter sin till vänster. Spåna på den här, han verkar... Ja, han ska nog springa ner mot parkeringen. Nej, han springer däråt. Men jag försöker gå ner på neråt här, för att det känns som att de rushar uppåt ifrån parkeringen och ner, så att... Bra frågan. Där har vi lite kits i alla fall. Där dör jag, så. Ta B här nu. Jag tar min... rush tillbaka. Kastar medkit längre bakom bilen här. Så får de granat. Lite nära den här granaten. Känns som att vi springer fram och revivar lite folk här. Kan vara rätt så bra idé. Jävlar vad folk det är här nu. Bakåt. Väldigt många här. Var kommer de ifrån bara? Var just det. Fuck, jag dog. Satan. Det var tre, det var det. Nice. Väldigt kul att spela Close Quarters nu, när man inte gjort det på ett tag. Jag lever väldigt mycket endgame faktiskt nu på senaste tiden. Med kit där. För honom. Granater fram. Det känns som att de här är väldigt svåra att pusha framåt. Alltså. Pusha bak och kommer granater. Känns som att det ligger någon bakom den här bilen. Ja, det gör det. Bara just att träffa dem. Vi
pushar lite till. Kanske vi får pusha fram långsamt här, för att annars så är vi döda med en gång. Oh fuck, jag trodde jag skulle få honom. Ja, då sitter det där med medkit och grejer, så att det är nog... Det är nog bara att försöka pusha framåt alltså. Det är det enda vettiga just nu. Jag kör tillbaka lite här nu så att jag tar lite skydd. Det känns som att de rushar på rätt så hårt. Ja, nej, nu har vi tagit den här underdelen här. Pussar fram medkit där. Nu pushar vi in här. Jävlar vad många vi är. Fy fan. Säkrat, inte mitt. Ja, fick honom. Vi kör vidare på C. Kastar fram medkit här. Står bakom den här stolpen här. Vi rushar framåt lite här. Revivar dem där. Jag har revivat dem. Kastar fram medkit åt dem också. Vi ska försöka rusha runt där så att vi kan ta dem på den här sidan också. Shit. Nej, jävlar vad de kommer överallt här alltså. Nej, shit. LZ, ja, det är den ju. Den alla typ blir beskjutna av som satan. Nej. Han då inte. Då har vi honom. Oh shit, jävlar vad granater det var det. Men matchen går ändå rätt så bra undan nu alltså. Fick vi honom. Oh, granat. Sen medkit där nu. Här var det clear i alla fall. Nu är det folk här. Ja. Vi har C i alla fall. Vi rushar ner här. Ja, de gjorde sönder. Oh, kommer folk där nu? Jag kör upp här så att jag inte blir blockad, men jag ska behöva sticka iväg fort. Ja, rusha rätt ut där bara. Ta och försöker ta dem ifrån den här sidan. Täcker den här trappen och det känns som att det är folk där uppe. Nej, det är inte. Jag tror det var den som kom ner, det var den enda som var där uppe. Oh. Medkit for the win. Jävlar vad heal jag får på folk. Folk att se upp för den här trappen brukar det alltid stå lite folk där uppe. Backar några satt oss i den där situationen vi var förut. Kastar på granater. Nu får vi pusha framåt här. Någon som har lassikte på den sidan. Nej. Och en i vårt lag bara som hade lasersikte. Nere på C igen då, och så kommer det folk här och kommer det ett jävla liv igen då. Suppression kill assist.
Kommer upp för trappen där. Va? Hur fan kunde han döda mig? Oj. Rushar upp. Kastar ner. Shit. Det är fan medkit eller vad det är saker som är klar. Fattar inte hur han kan träffa på alla skott eller? Ofta har jag satt en del. Vidare ner här. Neråt. Det är där han pushar. Ja, det kommer folk där bort. Nej, men hur fan kan jag... Alltså jag fattar inte så här. Jag skjuter typ så här förväg, men ändå så dödar de mig typ. Det är helt sjukt. Nu får jag framarna bara. Jävlar bara, det är folk överallt här. Kommer upp för trappan. Nej, det står. Nej, fan. Jävlar vad folk köttar alltså. Shit. Man, reviva mig inte tack när det är folk runt omkring, snälla. Hatar när folk håller på att reviva den hela tiden när de vet att det är folk runt den. På A här, kasta fram granat först. Ta fram medkit här. Kör vidare till höger här och så in här. Folk där borta i den här väggen, borta över den här väggen och längst bort till höger. Känns att det är kört om inte vi pushar framåt alltså. Ta medkit där. Ja, så lite rifle med dem. Åh, fick jag någon? Nej. Jag gick upp level 37. Nice. Grenade specialization. Okej. Fan är det här. Det är skott överallt. Jag är beredd på att det kommer folk där nu. Pistolen och så ser man kan träffa honom där. Ja, han var redan död. Vi kör till höger nu. Ja, de var dog precis innan. Lägger oss ner. Backar in här bakom skydd. Stå med shotgun. Shotgun man kan säga. Nej men, jag förstår med shotgun där för. Kändes inte bra att gå ut alltså. Nej, fan det dog. Ja, han hade AC AC-R kallar jag det, men den är väldigt kraftig det vapnet. Det vet inte varför, men den är extremt bra. Vad jag har hört i alla fall. Jag är på väg att få den. Jag typ såhär destroyar jag några tanks till bara med assault eller om det var någon klass. Så får jag den också. Ja, folk är nere i alla fall. Se om jag kan spotta någon här nere. Fast en medkit för det. Jag kommer väl någon av dem behöva där nere. Här droppar ni. Fuck the logic. Jävlar vad de kommer folk här. Kommer folk överallt. Mm.
Shit, jeg fatter ikke om de kan treffe en på alle steder, men de måtte nå stå pepper til jævlig bra steder. Kommer de opp i trappen da? Jeg er ikke forvånet om de gjorde det nå. Ja, det gjorde de også. Kill assist, selvklart. Nei, faen, jeg hann ikke ned det. Var det alla andra här? De går neråt i alla fall. Ja. Ofta fick två stycken av dem, lol. Så man kunde reloada lite snabbare bara. Nu måste vi ta B och C här, för annars så kommer vi förlora det här genet. Pusha vidare. Satan vad alla sitter där och kampar. Eller ligger ner. som den där jäveln gjorde. Kasta en granat, för fan. Fick ingen dock, men... Ja, nu ringer telefon helvetet också. Hoppas morsan svarar fort nu. Lite störande har hon i bakgrunden. Ja, där har vi. Ta fram pistolen bara. Oh! Shit, vilken feed. Laddar i alla fall här så att vi laddar alla vapen. Jag vet dock inte hur jag släcker ficklampan nu, jag inte... kommer inte ihåg det. Vi har B, men de tänker ta B nu. Ja, vi fick honom. I alla fall 30 HP i behåll. Jag tror faktiskt att vi tar den här matchen, det tror jag faktiskt. Bara att vi måste pusha den här. Pusha framåt här lite nu. Nej, jag kan inte göra så. Pusha framåt på den här nu. Nej, shit. Ja, de tänker ta B. Måste vi vara beredda att ta D eller något här. Vad den heter. Shit. Då har vi honom. Vi har med, och jävla vad fuck det kommer nu. Nej, fick jag inte honom. Fuck. Ja, tar du. Kanske en heal. Half kit till honom också då. Det kommer folk där som satan. Ja, vi har B och C. Jag bara täcka den här delen av skiten. Nej, fan, det kom tre. Hade jag inte, hade jag bara varit lite tidigare med att ladda den så hade jag nog fan tatt alla de där tre, alltså. Vi kör vidare uppåt här. Oh, shit! Jävlar vad fort det var det. Fy fan! Men man är ju som man är när man ser typ en fin, man bara vill spraya satan på den. Jag kör upp igen nu. Jag vet att B är skadat, men... eller, jag försöker ta över B, så... vi måste ta dem här också.
Annars är vi döda i vilket fall, för att de kommer ta oss via det här kontoret, jag lovar. Ladda här. För honom. Då tar lite åt gången desto mer de kommer framåt där. Shit, jag tror han tog honom i mitt lag, men det gjorde jag inte. Vi måste ta över B nu. Let's take B. Det här tar vi. Måste bara övervaka anta trappen nu. Perfekt, nu har vi den här. Så. Oh, fan, då dog de. Helvete, annars hade jag varit typ trippel nu. Jag tror i alla fall han på höger sida, men nu, ja, de kommer tillbaka på B nu. Måste ta dem här. Jag fick honom med pistolen. Fuck, de kom där, jag tänkte jag skulle kunna... Ja, vi vann i alla fall. Så ja, jag hoppas att ni tog om den här live-kommen. Ja, helt enkelt hoppas ni bara njutit av den och... ja, njutit av en fin cola. Nej, men... Hoppas ni har haft det riktigt gött och glöm inte att likea like om någon tyckte om den såklart. Det kommer komma mycket mer B-efter nu tror jag, troligtvis, om jag spelar in lite och jag försöker spela in lite mer B-efter och så. Men ni får ha det riktigt gött, så syns vi i nästa video. Bye bye!